det är brist på bostäder i hela Sverige. Det innebär att det är fler som söker lägenhet än det finns lägenheter. Därför är det långa kötider för att få en lägenhet. Hur långa köerna är kan skilja sig åt. Det är ditt eget ansvar att söka en lägenhet. I alla Sveriges kommuner finns det bostadsbolag där du kan söka hyreslägenheter. Bolagen kan ägas av personer eller av en kommun. Sök bostad på fler ställen än där du bor nu. Hos vissa bostadsbolag är kötiden 1 år, hos andra 10. Därför är det bra att stå i kö hos olika bolag i olika delar i landet. Även om du trivs där du bor nu, finns det bra service i alla kommuner. Vad är viktigt för dig när du söker bostad?